I den här uppgiften så ska jag teckna ett uttryck för det ente talet. Och det gjorde jag redan i en tidigare uppgift men jag kan ta fram det igen. Jag ser här att skillnaden mellan två på varandra följande tal det är tre. Här har vi en trea. Där har vi en trea. Där har vi en ökning med tre. Och där har vi ökning med tre. Så jag börjar med att skriva den här trean. Och så tänker jag mig det första talet, då är n1. Och då skriver jag här då en och så tänker jag det här som en etta. 3 1, ett, det blir ju 3. Här ska det ju stå 4, så får jag lägga till 1. Och då kan ju titta här sju. Då är ju det det andra talet. 6 2, förlåt, 3 2, det är 6 plus 1, det blir 7. Det tredje talet här, då blir det 3 gånger 3 som är 9 plus 1 som är 10. Så här har jag ett uttryck för det ente talet. 3, n plus 1.